Hej och välkommen. Det här är en guidad hypnos för dig som vill göra det mesta utav din paus. En återhämtande hypnos. Så var du än befinner dig, sätt dig eller lägg dig ner. Gör det bekvämt för dig. Och vet att från och med nu så finns det ingenting du kan göra som varken kan förstöra eller förbättra effekten av den här hypnosen. Det innebär att du bara kan åka med, slappna av och låta öronen höra min röst. Låt ditt undermedvetna sinne få sköta det här åt dig. Det spelar ingen roll om du så skulle tänka på vad du behöver handla på affären eller tänka på någonting helt annat under hela sessionen. Det spelar ingen roll. För ditt undermedvetna hör min röst. Och det är det enda som krävs. Så slut ögonen och ta ett djupt andetag. Och medan du gör det så vill jag att du föreställer dig att det finns en vacker ljusstråle som kommer ner från ovan. Den är varm och trygg och tröstande, vare sig du behöver det just nu eller inte. Som solen strålar. När du andas in så vill jag att du märker hur det känns och har det här ljuset som kommer och landar och lyser, belyser, lindrar, lenar, läker. När jag räknar baklänges från 3 till 1 så vill jag att du bara sjunker djupare in i kroppen. Bli inre fokuserad. Och som sagt, det spelar ingen roll om du följer eller vet hur du ska följa mina instruktioner eller inte. För ditt undermedvetna vet precis. Tre. Två. Ett. Så bara gå in i din egen bubbla. Och tillåt dig själv att göra och känna och tänka precis det som du tänker just nu. Och ganska snart så kan du känna som att du står vid slutet av en stig i skogen. Känna eller ana eller tänka. Föreställa dig. Fantisera. Spelar ingen roll. Eller tänka på vad du behöver handla på affären. Stigen är kantad av träd på båda sidor. Och det är tyst. Så tyst att inte ens fåglarna sjunger. Luften här doftar sött och jordnära. Det är varken varmt eller kallt. Precis så där perfekt för att gå igenom skogen. Så börja nu. Gå längs stigen. Det är varmt. Det finns inga moln. Det finns ingenting som blockerar solen. Den bara strömmar ner genom alla grenar. Ner på dina axlar.
Solen är som flytande guld. Du kan känna värmen på huden. Och det känns bra. Stigen är platt, men du kan känna att den sluttar neråt. Och när du går längre ner så behöver du inte ens se dig om. Men du gör det ändå. Och du vet att det finns träd bakom dig och framför dig. Och ovanför och under. Runt om stigen finns det ett jätteträd med grenar utsträckta som sträcker sig som en omfamning, som när du omfamnar en kär vän eller en figur, en seriefigur, eller en högst verklig. Vid det här laget så bör du börja fundera vad jag pratar om och varför jag pratar som jag gör. Men grejen är det att du kan känna i kroppen just nu att den ena handen känns annorlunda från den andra. Den ena handen börjar kännas lättare eller tyngre eller varmare eller kallare. Ja, du kan känna det här tydligare och tydligare. För varje andetag så blir det här tydligare för dig. Och när du märker att det är sant, så märker du också att ditt undermedvetna sinne är helt fokuserat på min röst. Vilket innebär att du kan tänka på precis vad som helst. Och det innebär att mitt eventuellt märkliga prat också har fungerat. För det är ju så att ju mer vi försöker förstå, desto mer försöker vi också stå på våra egna ben förstås, som vi alltid har velat gjort. Och det är ju så att vi är ju flockdjur, men med lite tur så kan vi komma ur åtminstone den rädslan för att vara flockdjur. För det behöver vi vara för att vara en lycklig skara. Och det kan vara lite så där nytt. Och om du är en person som har ett behov av översikt och att förstå, en person som lägger väldigt stor vikt på din egen prestation, om du är en person som tror att saker och ting hänger på dig, att det här hänger på dig, att din förmåga att utföra eller förstå det jag säger är avgörande, ja, då kanske du ska bli glatt överraskad av att veta att just nu så behöver bara dina öron höra min röst. Du behöver inte ens lyssna på det jag säger, för att lyssna och höra är två skilda saker. Och jag ska prata lite grann med ditt undermedvetna. För just nu så öppnas en liten sån där förslagslåda i ditt undermedvetna. Du är i den här skogen och kommer fram till en stor skylt där det står välkommen till drömmarnas skog. Och du inser plötsligt att det är här du brukar befinna dig, i alla fall i början av dina drömmar. Och bredvid den här skylten så finns det en brevlåda. Och i brevlådan så finns det penna och papper. Och här kan du skriva en önskning som du vill ska gå i uppfyllelse. Eller så skriver du bara ditt namn och låter ditt undermedvetna sinne få bestämma vad som är bäst för dig.
Om inte annat så skulle jag vilja och dina vägnar lämna ett meddelande här i. Och det meddelandet säger att du från och med nu kan acceptera dig själv mer och mer, precis som du är. Du kan acceptera den som ibland gömmer sig bakom ett ytligt passande beteende, och mer för varje dag så kan du se att den människa, den personen, det självet som du många gånger tänker motsatsen till, så kan man ju vara, så kan man tänka, så kan man göra och så kan man säga till andra människor. Den delen av dig, den får mycket mer utrymme. Och det betyder att du för varje dag och på alla sätt får mer olika valmöjligheter, mer beteenden att välja mellan. Det här innebär att så fort du har en känsla eller en upplevelse som känns tungt, så närmar du dig det här med nyfikenhet och en önskan att lära. Och du lyssnar inåt. Och det finns en villighet att känna de signaler inom dig som kroppen sänder. För att det är här du kommer få veta vad det är du behöver. Så nu om en liten stund så kommer jag räkna från 1 till 10. På 10 är du helt tillbaka. Fullt redo att ta itu med resten av dagen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 och 10. Välkommen tillbaka. Det kan ha varit lite förvirrande det där, men det var det som var meningen. Ha det fint. Hej då.